Hallå på er och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 13:30 och jag vaknade vid 11 och har legat i sängen för att jag har haft sån huvudvärk. Och nu är jag precis ätit lunch och nu ska jag bli upp och måla räcket. Jag tänkte att ni skulle få följa med på det idag. Nu målar vi. Nu ska vi börja måla. Och bara så få med. Ganska mycket. Ja, det är skittrist. Ja, då tror jag att det blir fint i alla fall när det är kort. Ja. Kolla vad mycket vi har gjort. Och vi har inte ens gjort hälften. Sådär. Nu ska vi ta en liten paus. Käka lite mackor, ta fika. Nej, men alltså det här är ingen kul. Det är skittråkigt. Men det är tur att det blir snyggt i alla fall när det blir klart. Vi tar ju fram lite fika. Kommit en liten bit i alla fall. Därifrån till dit. Insidan i alla fall. Och han är där. Och målar på utsidan. Nu så är vi klara. Nu har vi målat klart räcket. Hur länge har vi på? 3 timmar. Ja. Usch. Men nu är det enkelt klart i alla fall. Fint. Och sen nästa år tvätta olja eftersom det är vattenförbud nu i år. Nu ska vi bara sitta och ta det lugnt. Och sen senare ikväll så ska vi åka in till Max med våran kompis. Så vi syns sen. Hejdå. Så, nu ska vi äta lite grann. Vi ska ju åka till Uppsala senare. Och då ska vi käka på Max med våran kompis. Men det är ju inte än på några timmar. Så då tänkte vi att vi käkar något lätt nu så att vi håller oss. Jag är hungrig. Är du hungrig? Pasta 4 ostar, sa jag det kanske. Vad ska du äta? Lasagne. Karins lasagne. Sådär hörni. Nu sitter jag i min lilla pärla. Min lilla Stellan. Jag sa ju igår att min bil luktar jätteäckligt. Tänkte tvätta den. Och sätta dit den här luktar gott grejen. Och så är det vaniljlukt. Luktar gott igen. Har ju den här. Men det luktar ingenting. En doftgran ifrån Wish. Vad är det då? Den var ju söt. Jävla dammig den var. Jävlar vilken skitman. Vad fin den blev. Jag har så ont i ryggen. Målade. Men nu är det gjort i alla fall. Gud, jag måste köpa nytt batteri till min kamera.
När jag har bara filmat i några minuter så alltså minskas liksom bara ett batteri. Alltså den här pluppen. Och när jag var in på Mediamarkt och frågade efter batteri. Jag bara, ah, nej, vi säljer ingen batteri, bla bla bla. Jag bara, åk till Clas Ohlson. Men då var jag med min sambo och Clas Ohlson finns på Gränby. Och både han och jag hatar att vara på Gränby. Så jag får ta det en annan dag. Hallå! Hallå! Ja. Jag städar min bil. Vi syns sen då. Mm, hejdå. Handtaget. Nej. Man. Nu ska vi se här. Oh. Yes. Jag fick upp den. Jag hade fått upp den tidigare. Jag har typ fått veva ner rutan för att stoppa ut handen för att öppna dörren. Vi ska åka till någon skrot någon dag och köpa nytt handtag. Ja. Den är klar. Och jag luktar äpple. Taget till handskfacket är också borta. Jag råkar slita sönder det. Men. Som förhållande. I panda ska vi inte slänga. Ska vi sätta dig då? Vad fan? Du får sitta där uppe helt enkelt. Åh, jag har inte naglat i sånt här. Kolla. Nu! Yay! Nu finns det ingen återvända så. Nu! Yay! Kommer bara så här. Åh, ja. Skitsamma. Du får gå på den sidan. Du får ju inte luta. Kommer det jättegott? Hur mycket grejer är på bilen nu? Så att det börjar bli höst, eller? En tranor eller vad fan det är, flyger iväg. Hejdå! Kommer René, min bästa vän. Vi ser henne om hon vill vara med. Nu är René här. Ni är här. My bestie. Himla pinsamt du filma. Alltså. På arbetsintervju imorgon. Jaha. Vart då? På någon skola. Nej, alltså. Det är därför hon har klippt sig. Hon måste stilla upp sig. Kan inte vara långhårig då. Lite. Nej. Hon hade jättelångt hår innan. Mm. Rest in peace. Nej, skönt. Bilen och den är åkt hem. Så nu ska vi hämta upp vår kompis. Ursäkta att det gungar, men jag sitter i baksätet. Där gungar det mer. Så nu ska vi åka in till Max och käka. Så vi syns där. Tysta ner. Jag vet att du filmar. Nu är vi då alltså på Max och de är inne och beställer mat. Så kan vi åka iväg någonstans och käka. Och göra rasta pauser. Brum brum. Mm. Det är jättekallt. Så vi hörs i bilen sen istället. Hörrni. Hur kallt är det? 11 grader. Fy fan. Nu jävlar är det höst, hörrni. Jag är jättehungrig. Klockan förresten. Den är kvart i 10. Nu kommer de med maten.
Hej! Nu har vi hittat ett ställe som nu ska vi äta. Jag tog ett originalmål. Vad ska ni äta? Fiskmål. Cheese and bacon. Cheese and bacon. Cheese and bacon. Alltså jag har suttit och lyssnat på Spotify hela veckan och då har de sjungit om McDonalds. Double cheese, triple bacon. Hallå igen. Nu är jag jättetrött. Jag har precis kommit hem. Klockan är 11:30 och vi har haft det jättetrevligt. Lika kul som alltid att träffa blomman. Tack för att ni kollade, så ses vi i nästa video. Ha det bra, hejdå!